Ja, framme vid modul nummer 7. Ja, en handhållen modul. Ja, nu plockar vi upp lite grann där vi lämnade förut. Det var ju modul 3 tror jag som var handhållen. Som vi plockar tillbaks. Eller om det var 4, jag kommer inte ihåg. Ja, men nu är vi tillbaks igen. Ja. Här har vi ju en liten del där vi pratar om just lite extra om splash och olika klubbor. Ja. Och sen kommer vi här få en mängd olika handhållna tekniker som nu kommer visa här ute i showroom. Ja. Som, ja... Det är, jag tror det är 10-12. Ja, det är, ja, det är många, det är många tekniker på handhållen. Och vi behöver väl inte säga det. Vi kommer behöva träna mycket på det här också. Ja. Och sen så kommer vi sy ihop allting med några live performance också på slutet. Mm. Så du kommer kunna se hur går det här till när vi kör det. Ja. Och sen är vi klara med modul 7. Mycket nöje.